När du sitter där, då ser du tavlan. Vad är det? Du ser tavlan då? Vägen hem. Vad ska du ha till? Det är i Holmen. Nu står det. Nästa. Alviks tram. Nu står det där kvar. Hur många? Fyra. Linnehållet. Det är lite, det är inte många. Så kan vi fira mycket. Va? Jag vet inte. Jag firar inte så att jag fäller tre. Och jag fäller två. Men du fäller två. Det är inte mycket, det är lite. Bing! Det var linbana där och så ända där borta. På andra sidan av ön. Typ där borta. Den. Nästa. Stora isbrytan. Anslutning. Tre bussar. Thank you.
Båten, okay? Det är det. Du måste in i båten. Hej då! Hur kommer man in här? Hur kommer man in här? Här var jätterökigt. Nej, det är fint rökigt. Va? Ha, jag får klätt över. Jag sätter mig vid bordet här.
man har gjort det. Vad kommer? Var är det bussen? Ja, vänta här. Det var toppen att han blev borta.